Está, då har vi konjugat där, så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 6 upphöjt till 2, för den här 2. Är lika med 10x, addera med, vi har kvadrering där, så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 2, multiplicerar med 4, nej, med x, multiplicerar med 4, sen adderar vi med 4 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 36, är lika med 10x, adderar med x upphöjt till 2, subtraherar med 8x, adderar med 16. Okej, så om vi subtraherar båda led med x upphöjt till 2, då är den här 0, den där 0. Så har vi negativ 36, är lika med 2x, adderar med 16. 2x på grund av de där 2. Så subtraherar vi båda led med 16. Så får vi 2x är lika med 52, negativ. Delar vi båda led med 2, så har vi x är lika med 26, negativ 26.